Alltså jag, helt ärligt, jag älskar lasagne till frukost. Nu kom det, där var guilty pleasure. Hörrni, nu har vi kommit till en viktig del. Tips på hur man minskar sitt klimatavtryck vid frukostbordet. Vad kan gemene man göra? Alltså nummer ett tycker jag, kasta mindre. Alltså ja, det är ja, nummer ja. Ett. Och jag tror en av grejerna till att vi kastar så mycket mat är att vi köper mer än vad vi behöver. Mm. Vi är extremt bortskämda och kan bara kasta maten. Agnes, vad skulle du säga? Som odlare och producent, ät i säsong. Alltså ät med säsongen. Det är inte alltid lätt. Man kanske behöver liksom lite hjälp och lite tips och lite aktivt söka svenska råvaror och råvaror i säsong. Men det känns som ett av de lättaste sätten att minska sin påverkan. Så här, som icke-vegan så skulle jag säga att försök äta vegans till frukost. Alltså som en utmaning. För det gör ju en markant skillnad om frukosten blir helt växtbaserad. Sen måste det ju inte vara det jämnt, men det kan vara kul att utmana sig ibland att faktiskt testa. Och jag tänker att man ska lära sig att jobba också med frysta grönsaker. Alltså svenska frysta ärtor. Absolut. Det behöver inte alltid vara färska grönsaker. Nej. Frysta örter tycker jag är fantastiskt. Jag har alltid massa frysta örter i min frys. Jag har ett till. Kör! Jag kom precis på. Eller jag har ju pratat om det så mycket, men nu glömmer jag bort att jag har pratat om det. Men jag tycker en spännande grej nu, för att vara motsägelsefullt mot mig själv med vegansk frukost, så måste jag slå ett slag för hybridmat. Berätta. Det är skitgott att blanda liksom havremjölk med vanlig mjölk. Jag plus så halverar man ju sitt klimatavtryck om man har liksom hälften. Min absoluta favorit faktiskt, det är att ta hälften naturell yoghurt, alltså ko, och hälften havre. Den kombon är makalös god. Men mat i säsong då, hur upplever du att man ska göra? De senaste 10 åren har jag verkligen sett som är odlare att det har poppat upp fler och fler småskaliga odlare. Fler och fler som även vi gör erbjuder grönsakskassar. Då behöver man inte ens tänka. Nej, man behöver inte tänka. Utan för då får man det ju bara. Ja, man får maten som är i säsong och som är godast just nu. En av våra andelsägare kallar det väldigt fint för relationsmat. Och det tycker jag är ett väldigt fint ord för det. Det blir jag tror också på många sätt att det blir så svårare att slänga mat som man har en starkare relation till. Agnes, då smakar vi på rotsellerin. Det tycker jag att vi ska göra. Jag hugger in, jag är så taggad. Men alltså, kan vi prata om rotsellerin? Alltså, det är så gott. Så gott. Mm. Gud vad gott. Den är odlad med kärlek. Det är ju det. Lite mycket stress också. Men absolut, mer kärlek. Är det leverpastej? Det ser ut som det. Det kan vara. Men alltså, förlåt mig, men den här är så vacker.